Nej men tjenare, tjenare! Här står jag på alla fyra. Redo för er. Det lät fel va? Okej, vi börjar då. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny vlogg här på min kanal. Jag tänker mig att det här ska bli en helgvlogg i Helsingborg. Jag ska ju åka och hälsa på min lilla syster som har flyttat från Göteborg till Helsingborg. Ja, en tragedi. Men mysigt att komma iväg. Jag ska bo på hotell. Ja, det ska bli så jävla mysigt. Jag ska dra om typ en halvtimme. Så jag bara håller på, jag har precis packat ner det sista, typ tandborste och så. Och nu ska jag försöka stänga min väska här. Ska vi se om det går eller inte. Och så. Spännande. Åh jävlar, ja. Nej men det här är väl inga problem, herregud. Eller, nej, så. Perfekt. Då har jag min lilla kabinväska och så har jag min nya ryggsäck som jag köpte igår. Ja, så att nu ska jag bära ut väskan till hallen här. Oj, oj, oj. Mycket grejer kan man ha med sig. Alltså, jag ska bara vara borta fredag till söndag. Men ni vet, man ska ha outfitbyte, man ska ha smink, man ska ha hudvård, man ska ha allt möjligt. Jag visade det på Instagram igår, men jag kan ju visa er här också. Min nya ryggsäck som jag köpte. Alltså, jag har liksom inte haft ryggsäck sedan jag var liten. Det har aldrig riktigt varit min grej. Men nu tänkte jag att det kunde vara lite trevligt när man reser bort och inte behöva ha allting över axeln. Så här ser den ut. Nu är den jävligt fullproppad. Eller ja. Jag har regnjacka och så har jag ett par tofflor. Godis. En liten högtalare. Och så en liten necessär och en bok. Så alltså det får ändå plats mycket. Så den här ska jag ha på mig. Jag är så jävla nöjd, alltså den är sjukt snygg. Och jag köpte den på Lens, men det är så märket Sandqvist, så det finns ju på lite olika ställen att köpa, kan jag tänka mig. Åh, nu ringer det här. Så, jag fick bara ett sista mail här, jag går ju på semester idag, alltså. Jag kan knappt tro det liksom, jag har knappt förstått det, så jag kan inte riktigt fira än. Men kanske ikväll vid det första sippen vid, då det är då semesterbruttan kommer hit. Nu har jag i alla fall satt på autosvar, skickat iväg det jag behöver skicka iväg, packat. Nu ska jag bara lägga ner min dricka och en liten smoothie som jag har. Och det är egentligen det va? Jag tror det. Nu ska vi se här. Åh! Har jag då ramlösa, en smoothie, jag gjorde faktiskt en macka också. Alltså jag hatar ju så här och kanske blir hungrig. Ofta sätter jag liksom inte upp allt jag har med mig, men bara vet, ja ni förstår. Tanken på att råka bli hungrig, det är ju fruktansvärt. Det är inte som att jag ska resa 100 mil, men ja. Illa bara vara förberedd. Gud, jag är lite nervös. Det bara känns som att, för det bara kommer så här jobbigt mail idag. Såklart sista dagen. Och så var jag tvungen att ringa min chef för att få hjälp på hennes semester. Ja, det är okej alltså, men ni vet, det känns ju aldrig särskilt bra. Ja, i alla fall, så nu blev det så här att jag fick stressa lite, komma iväg med ett mail. Och inte veta vad personen kommer svara. Ja. Nu kan inte jag förklara så mycket, så det kanske är helt onödigt att jag ens går in på detta. Men bara, det blev lite stressigt här på slutet. Men nu ska jag bara försöka släppa det. Men jag tror jag gör det när jag sitter mig liksom på bussen. Då kan jag nog börja slappna av förhoppningsvis. Eller så är det först när jag anländer på hotellet, kanske. Så, då har drickan och det nedpackat. Nu har jag några minuter kvar. Och det är inte jättebra väder tyvärr. Så jag får ta en jacka och sen har jag regnjacka med mig i ryggan.
Då kommer jag ha en liten väska så här med mobilen och nycklar och plånbok och så. Och AirPods är med. Solglajor, handsprit. Det är important stuff. Sen har jag då ryggsäcken. Snyggt. Och min lilla kabinväska. Åh, jäklar. Och jag har inte orkat sminka mig idag. Eller jag tänker att det är skönt att resa utan smink. För det lär ju regna också. Det ska regna i Helsingborg, så förstör man det inte. Och så kan jag, när jag kommer fram till hotellet, checka in i lugn och ro. Kanske duscha av mig, vi får se. I alla fall sminka mig. Och sen ikväll så ska jag och min syster då gå ut och käka och ta ett glas. Och det kommer bli så jäkla mysigt. Och sen sova på hotell. Hotellfrukost. Ja, otroligt. Men nu ska jag gå till spårvagnen. Och så ska jag åka spårvagn till centralstationen här i Göteborg. Där ska jag ta ersättningsbuss till Kungsbacka. Och sen ta tåget från Kungsbacka till Helsingborg. Och jag ska vara framme vid 3. Som 4 timmar ungefär. Men då har jag tagit lite tid för att käka lite lunch borta på centralen också. Så ja, det är väl bara att dra hemifrån då. Nu är det semester! Yay! Centralstationen. Det regnar. Jag har en regnjacka i ryggsäcken, men jag är snart inomhus, så jag tar inte fram den just nu. Jag kutar in. Och så nu är klockan typ 10:20. Och min buss då går 11:05. Så jag tänkte passa på att köpa något till lunch. Typ en korv eller någonting. Innan jag hoppar på bussen, så det ska jag göra nu. Plus att du måste köpa skavsårsposter. Jag är redan för ett skavsår. Inte så smart att ta nya skor kanske, men jag ville verkligen ha dem. Det blir lite korv här på Frank. Gött mun som vi säger i Göteborg. Bestick och servetter får du ta här. Tack snälla. Tack för det. Tack så mycket. Gänget. Jag har fått en hel avdelning för mig själv här på tåget. Fy fan, kan man leva loppen? Nej, men jag gjorde en riktigt tant grej och valde tyst avdelning, fönsterplats. Betala extra för detta. Och det är ingen annan här. Fy fan, vad gött. Ja, ja. It's fucking vlog time. Jag är fan i chock, jag har aldrig åkt så tomt tåg. Ja. Nu har jag i alla fall åkt då alltså ersättningsbuss mellan, jag vet inte om jag sa det förut, men det var ersättningsbuss mellan Göteborg och Kungsbacka. För att det var barnarbete där då. Barn, inte barn. Barn. Men nu ska jag åka tåget då till Helsingborg. Om ni undrar varför jag pratar, så är det för att jag är ju fortfarande ensam här i tysta avdelningen. Så jag stör ingen. Nej, men vi visade precis upp min biljett för tågvärdinnan. Hon bara, varför sitter du här? Ska du inte flytta och sätta dig på bättre ställning? Jag bara, nu har du rätt ju du. Så jag har flyttat mig ut till sådana här 4 säte. Också att jag sitter åt rätt håll. Färdriktningen.
så jäkla gött. Jag bara sitter och typ har käkat lite godis. Lyssnar på musik. Ja, har det jävligt gött helt enkelt. Nu har jag precis checkat in. Står här i hissen. Och nu ska jag se hur mitt lilla hotellrum ser ut. Så jävla lyx att bo på hotell själv. Alltså jag har aldrig gjort det i hela mitt liv. Ja, häng med. Då ska vi se på Sabbes lilla rum. Här med kolla. Här ska man bo. Fy fan vilken liten säng. Ja men det funkar för mig. Herregud. Ja. Mysigt. Och här har vi någon slags garderob, antar jag. Visst. Ska vi kolla badrummet. Oh, ett badkar. Kanske man ska unna sig ett litet bad ikväll när man inte har badrum hemma. Sabbe ska bo på hotell. Sabbe ska bo på hotell. All by yourself. All by yourself. Nej, men om man skulle kolla utsikten då. Om jag kommer ut. Wow, hallå Helsingborg, Sabbe is in town. Mysigt. Men här ska väl jag trivas hörni. Fy fan vad gött att ta sig skolan. Helt varm om fötterna. Ha. Nej, men det här blir ju jättebra. Är det kyl här också, eller? Yes! Fy fan vad gött! Gud, jag måste ta med strumporna. Fresh, fresh, fresh. Klockan är ju nu strax efter 3. Jag och min syster ska ju käka ut ikväll. Och hon har bokat bord på en ställe som heter Via 95. Och vi ska äta där 6:15. Så det är typ 3 timmar kvar. Och det känns så skönt och jag ville liksom ha tid så här för att chilla lite. Kanske ta en snabb duscha av kroppen. Och sen sminka mig och välja lite outfit och bara ta det lugnt. Och min syster då, Felicia heter hon. Nu ska jag säga Felicia, så vill jag säga min syster hela tiden. Men Felicia kom i alla fall ja, om en stund. Hon slutade jobbet tidigt idag. Så hon ska komma hit till hotellet så ska jag möta upp henne. Och så ska vi typ fixa oss här och så ska vi dricka lite vin. Ja, men jag tror faktiskt att jag börjar med att ta en liten dusch kanske. Duscha av kroppen. Så, nu har jag duschat. Det var väldigt skönt så jag bara tog på mig en skjorta så länge. Så nu tänkte jag att jag har satt mig här framför fönstret så det är perfekt ljus för att sminka sig. Så jag ska sminka mig och sen kommer jag, ska jag gå ner och möta Felicia när hon kommer. Hon skulle bara gå förbi systemet. Just det, då behöver jag ha byxor på mig men jag ska gå ner och möta henne sen. Här. Här har vi byxor. Vad bra det känns att få lite smink i fejan. Jag var ganska snabb med sminkning faktiskt. Men jag väntar nog lite med att byta om för att det var väldigt skönt att mysa runt i detta. Nu är Felicia ner i entrén. Så jag ska gå ner och hämta henne. Hej! Helt ovetandet. Har ni glasögon? Jag köpte dem i Thailand. Åh, oh, hej! Prata bebisspråk. Ja, ja. Ni som vanligt.
Come to my crib. Är det Bina semester? Bina semester. Bina semester. Det är Bina semester. Vad har du med dig för presenter? Kava. Och chex. Och jävlar. Jordnötter. La Veste Curie. Det bästa som finns. Och såklart, vad Fiwi älskar mer. Brios. Men vad fan har du handlat? Och ölkorn! Jag tog med mig glas. Det finns ett vinglas och ett vanligt glas. Så det är bra, kan vi ha vatten till vårt fina vin? Ja men visst. Eller ölkorn. Fy fan vad du är gullig som har fixat detta. Kan vi ha lite lyx? Kan vi ha lite förrätt? Ja, jag har ätit godis på vägen. Och en halv macka. Ja. Finns att tillgå rester om du vill ha. Mm. Här finns lite tutti-frutti. Det är det jag kan erbjuda. Ja, men då. Vad fan, vi dyker upp här på bordet då? Ja, men vi får ju göra det. Det får ju vara lite lyx. Ha, nu är vi fixade och klara. Redo. Jag har redan ett svettglow. Perfekt. Fan, nu ser man hur ljushårig jag är. Och man jämför med dig. Ja. Wow, vilket bra ljus. Nu ska vi gå och käka. Jag ska äta räkor. Jag vet inte vad jag ska käka, men det blir något gott. Vi har sänkt en flaska bubbel, så det är därför vi är lite... Ni bara, du är dig själv. Man bara, ja, jag vet. Ha? Gillar du att se på dig själv, eller? Ja, men det var jävligt bra. Jag säger det. Ha, nu ska vi ta bussen bort till stranden. Ja, fria bad. Så vi OBG. Ses där. Nu har Felicia gjort en liten räkmacka till mig i miniformat. Jag är ju inget fan av så här fisk och skaldjur. Men jag måste ju testa. Okej, nu är det alltså bröd, aioli och lite räkor. Oh! Smakar det av? Smakar typ inget. Smakar aioli. Nice. Här har vi en riktig västkusttjej. 10 räka. Oh jävlar. Gott eller? Oh my god. Mm. Kommer du äta upp alla? Jag kommer att köpa. Nu är vi tillbaka på hotellrummet för vi tänkte bara ta en liten paus, typ kissa lite och sånt. Och precis när vi kommer in så har det börjat spöregna. Och då menar jag spöregna. Alltså vi var ute för 30 sekunder sedan, knappt. Okej, kanske 2 minuter. Och så kollar man ut och så är det det här vädret. Där hade vi jävligt tur, må jag säga. Maten på Via 95, vad ger vi för betyg? Alltså räkorna var ju goda. Ja, Felicia tog ju räkfrossa, vilket var typ 1 kilo räkor, eller mycket var det? Ja. Jävligt mycket i alla fall, med typ bröd och aioli. Och jag tog en oxfilé med potatis, och den, den var inte så jätte... Alltså kanske... 5 av 10 typ, eller? Ja, typ 2 av 5. Ja. Det smakade inte så mycket. Snålt med sås, snålt med potatis... Köttet var inte den finaste oxfilén jag ätit kanske. Men. Det var mat i magen och räkfrossen var bra. Nu ska vi väl bara chilla en stund på hotellet innan vi kanske går ut och tar något mer glas. Tjoho! We'll be right back.
Vad händer? Ha? Det är en ny dag som ni har förstått. Lördag. Jag käkade jättegod hotellfrukost som jag visade er. Sen har jag bara gått upp till sängen igen och vilat lite. För det är ju det bästa med att bo på hotell. Att käka frukost och sen gå tillbaka till sängen och ligga där i typ 45 minuter. Men sen i alla fall sminkat mig som ni ser. Jag har valt en outfit. Jag har min jättesnygga bränna här som jag ska försöka få bort idag. Och nu är det faktiskt dags för mig att åka hem till Felicia och hennes sambo Oscar då. Så ska jag få se deras lägenhet. Och så det är typ en kvart härifrån med bussen. Så jag ska gå och ta bussen och åka hem till dem. Och sen ska vi åka till Väla. Ett köpcentrum som ligger här i Helsingborg. Så vi ska åka dit och typ luncha lite. Kolla lite affärer. Och sen ikväll så kommer vi laga middag hemma. Så det blir en jättemysig dag. Och det är soligt och härligt. Och ja, jag är så jävla glad att jag har fått semester. Det är en otrolig känsla. Men nu är det i alla fall dags att dra. Och jag tror faktiskt att jag tar med mig min ryggsäck så jag kan ta med mig en jacka utfallat. För det blåser ändå en del. Så jag kan ta med mig kamerastativet, en flaska vatten. You know the deal. Jag älskar ryggsäckar by the way. Alltså jag är så nöjd med mitt köp. Regnjackan kan vi nog ta ut tror jag. Och så tar vi min jeansjacka istället. Laddare kan vara bra att ha. Min lilla necessär. Plånbok. Mina nycklar kan jag ha kvar här. Läppstift. Vatten har jag. Jag är ju liksom alltid törstig idag när jag har lärt er. So, lite water. Så, då var väskan packad. Då drar vi. Så då. Då är man hissen igen. Jag hoppade away med mig Felicias räkor för hon har liksom inte upp alla igår på restaurangen som bad om en doggy bag. Och sen lämnade vi dem på hotellet och nu har räkorna stått i min lilla kyl ett tag. Åh jäklar. Så nu har jag med mig dem till henne här. Perfekt. Och jag har bara en svart topp och en svart kjol på mig. Och mina gröna sneakers som jag har med mig om. Och ryggsäcken. Nu har vi hängt en liten stund hemma hos Felicia. Hallå! Välkommen hem till mig! Chillat en stund, druckit lite cola. Nu ska vi åka till Väla. Köpcentrum här i Helsingborg. Vi ska käka lite lunch. Vi ska shoppa lite. Mm-hmm. Strosa omkring i solen. Ja, hej jag la vi solita pues me pregunté qué pasa cuando me bailó. Cerquita, eso fue descomunal. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. Ja, nu är vi klara här på Väla. Vi har shoppat lite grann. Mest du, Felicia. Shoppat gärna massa kläder. Jag shoppade en tröja fast jag fick den gratis för att jag hade så mycket poäng, bonuspoäng på Lindex. Härligt. Och sen shoppade jag lite hårinpackning. Nu väntar vi på bussen i alla fall. Ska vi hem, eller först ska vi till Coop och handla lite chips och dip. Och lite mer cola och sen ska vi hem och chilla och laga mat och mysa och kolla på skräckfilm. Yes. Lördag. Så, det blir ett lördagsmys. Häng idag! Hej på er allesammans. Klockan är nu 12:30 på natten. Jag har precis kommit tillbaka till mitt hotellrum. Jag har inte filmat så mycket ikväll för jag har bara njutit av att vara med min syster. Och vi har skrattat oss halvt fördärvade som vanligt. Alltså, ja.
Jag är aldrig så roligt som jag har med henne. Vi bara, det är en enda skrattfest. Blandat med mycket seriöst snack. Så att, ja, vi har bara haft en jättebra kväll och käkat middagen. Lite fläskfilé och hasselbackspotatis. Det såg ni, va? Ja. Det var jättegott och sen bara kollade vi på en film. Sen åkte jag tillbaka till hotellet för jag ska åka hem imorgon. Så checkar jag ut vid 12 och sen går tåget vid 1. Så då har jag en lugn morgon här. Men nu tänkte jag faktiskt tappa upp ett bad. Ja, klockan är 12:30, men vad fan, man bor ju inte på hotell så jävla ofta. Och jag har inget badkar hemma, så jag tänkte att jag ska fylla ett badkar, ha lite skum och släcka ner, ha på lite så här avslappnande musik, för jag har ju min högtalare med mig ju. Så att jag ska ha en riktig myskväll. Men vet ni vad, jag tänker faktiskt att jag ska ta det här badet och så ska jag avsluta den här vloggen nu. För att imorgon är det ju bara en resdag, så jag ska passa på att njuta av att inte filma så mycket utan bara ha en lugn morgon här och käka frukost och sen åka hem. Men tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon, jag hoppas att du tyckte om den. I så fall får du jättegärna trycka tummen upp och lämna gärna en kommentar om vad du tyckte om videon eller om du vill berätta något eller... Jag bara älskar att läsa era kommentarer och jag svarar alltid på alla kommentarer. Så att, ja, skriv gärna en till mig. Okej, det var det. Puss och kram. Vi ses när vi ses. Hej då!